Hej! Här är det som ni ser fullt arbete, men i den här ytan så ska vi om mindre än ett år öppna Sveriges absolut bästa internet- och mötesplats med fokus på innovation. Och vi behöver någon som hjälper oss att fylla det här med innehåll och se till att det här blir den absolut bästa, roligaste och smartaste mötesplatsen i hela Sverige. Så häng med så kollar vi lite hur det kommer att bli. Det kommer dröja ett tag innan man ser ungefär hur det här faktiskt kommer att kännas när man väl är på plats. Här kommer vi ha ett café som serverar riktigt bra kaffe, sallader och sånt. Här kommer vi ha en amfiteater där man kan ha föreläsningar och man kan lyssna på intressanta talare. Och längs hela den här ytan, den hela lokalen, så kommer alla vi i Internet Sverige sitta och bygga nästa generations internet tillsammans. Vi kommer att koppla upp prylar, vi kommer att ha 3D-skrivare, vi kommer att bygga spel, vi kommer att bygga Internet of Things, vi kommer att bygga allting. Och det gör vi tillsammans. Och tillsammans med dig som får det här jobbet. Dig som söker nu och blir våran community manager.